Så, nu spelar vi in. Och så behöver jag inte klicka på Facebook, för då ser vi din, ja, då kan folk hitta dig. Men jo, det var en som publicerades. Ja, den handlar om premier för eleverna, och hon hade då också föreslagit om att hon säger att desto tidigare man är klar med utbildningen, desto bättre och så, för att annars så ja, desto senare man kommer in i arbetslivet, så desto svårare blir det att etablera sig på arbetsmarknaden, och ja, det vet jag ju. Men det finns inget fokus i det här på hur, om vi struntar i kritiken ett tag från Lärarnas Riksförbund, så finns det inget fokus på att, ja, grejer, ja, man vill också involvera näringslivet. Så att det är jag inte alls okej med. Men att det finns inget fokus på, ja, hur man ska ta hand om elevers mentala hälsa. Det finns inget fokus på, enligt, baserat på det här, hur vi ska gå vidare efter pandemin. För att om vi inte vidtar, alltså, jag ska stänga dörren, det smäller. Om vi inte vidtar åtgärder, alltså, för att motverka pandemier i framtiden, och för att ta hand om problemen runt det, så kommer det inte spela så stor roll hur vi försöker rädda ekonomin och så vidare. Och sen är det också det att det här är mer, alltså, som det låter i den här texten för mig. Jag vet inte om du har läst den, men det är mer, alltså, businessinriktat för marknads. Man verkar på något sätt vilja marknadsanpassa utbildningarna. Så jag försökte göra ett argument på det i en video som jag gjorde, att det är sånt här som att det, vi att det, om man vill utbilda sig inom filosofi eller teater eller, alltså, mer, alltså, religion eller vad som helst, att ett sånt fokus skulle ju inte fungera, utan sånt här fokus fungerar ju bara för att generera mer inkomst. Nej, men precis. Nej, men det är ju, jag tycker att det stämmer ju lite grann in på hur den svenska skolvärlden har blivit, just det här med det fria skolvalet och så. Jo. Att man ska kunna göra vinstdrivande skolor, att man ska kunna få ut någonting mer än utbildade medborgare på något sätt. Jo. Och att det i sin tur skapar en massa skillnader mellan skolor, och att det är en del i problemet, liksom. Att det blir segregerade skolor och att det då blir sämre på grund av att det inte blir en blandning av människor i skolorna. Jo. Och det skulle vara mycket bättre, liksom, för alla. Och ett bättre klimat. Och det här känns ju också som en del i det, att man ska liksom göra eleverna till marknad, och studenter ska vara marknad. Och som du säger, att det känns som att det inte är lika mycket värt då med kultur och humaniora och sådana saker Jo, precis. Men som ändå är viktigt i samhället. ja, och sen jag har lyssnat på tal om kultur och humaniora, så bara en snabb kommentar. Det finns den här autistiska, egentligen spelar det ingen roll att han är autistisk, men det är kul att säga, för att han är sociolog och han är en livestreamer. Han kallas för Vash. Han är amerikan. Och han sa det att han är marxist.
Ja, han har verkligen ingen spärr mellan hjärnan och munnen, men han sa det att det som skiljer vänstern från högern, det är att det är vi som gör kulturen. Ja, men precis. Det är Det liksom... brukar inte gå så bra när högern ska göra Ja. kultur. Det blir bara blaj. Och det är liksom, och jag men, det kan ju, jag såg ju, bara så här, som sidospår, för att jag såg ju, i och med att Jordan Peterson påpekade att han gjorde något resonemang om jag menar, vi ska inte hacka på honom för han mår inte så bra, men han gjorde något argument om att Frozen var baserat på marxism och något sånt där. Jag såg ju filmen, det enda som var att de inte gifte sig med varandra. Så det är liksom hela grejen. Det enda som skiljer den från alla andra Disney-filmer. Och att Anna och Elsa eventuellt inte är syskon, i så fall är de förmodligen, ja, det kanske, alltså om uppföljaren hade ju kunnat låta dem gifta sig med varandra, men det, alltså bli kära, men det hände ju inte. Jag har inte sett uppföljaren. Men, alltså, men grejen är den att om man tänker som Disney som är nyliberal business, de kan inte producera kultur. Och de kan inte göra kommentarer på samhället därför att de är orsaken till problemet. Så att, men om vi... Men, och jag tycker mig se samma... inte från det perspektivet då, men jag tycker mig se samma problem här. Att, som sagt, det finns ingen kultur, det finns ingen idé om att utvecklas som människor eller så, utan det är bara... För, alltså, det handlar bara om att göra pengar och det är lite sorgligt. Ja, verkligen. För att, som du pratade också om psykisk ohälsa, att det har blivit mycket mer nu i pandemin och när många gymnasieelever har suttit hemma och haft lektioner. Det har inte varit så bra alls, utan många har mått dåligt och många har förlorat jobbet. Och då behöver vi kultur för att må bra och för att liksom ge lite, ja men till själen, kultur, tillväxt till Ja. våran själ. Kultur betyder lite grann till odla och så. Det är därför jag relaterar det till varandra också. Jo, Ja. men det är som man säger det, att om vi sätter in premierna, det kommer bara sätta mer press. Och Åsa Fahlén, tror jag, om jag läser rätt här nu, säger att det kommer bara sätta mer press på eleverna och på lärarna. Och dessutom så är det ju så att det som absolut inte finns i det här sammanhanget är att de problem som existerar, alltså hur skolan är strukturerad, att den hänger under kommunerna som är styrd av en blob, alltså av en hjärndöd blob som sitter där i 4 år och den byts aldrig ut, för det är liksom, alltså i USA så har de ju borgmästare som är direktvalda av folket, så att du kan, i och med det, jag menar, det är ofta en massa korruption i alla fall, men att du kan byta ut enskilda individer och du kan kandidera och ta dig in utan att gå på partilistor, vilket gör att det finns en demokratisk förmåga att påverka styret och se till att reglerna följs. Men i skolan så är det ju så att det finns ju lagar som ska skydda eleverna, men de följs inte. För att det är bara en massa lokalt käbbel. Och det finns ju inget, och då i mitt fall då, särskoleplaceringarna och det. Men det finns ju inget bemötande av de här problemen. Alltså, man har ju inte iakttagit de här problemen finns, och det finns en orsak till att folk inte tar sig in på gymnasiet, och det finns en alltså, det har inte att göra med att eleverna inte anstränger sig, utan det är systemet runt omkring dem som ställer till med de här problemen. Nej, men absolut. Att många bränns ut i skolan, och Ja. det har ju sett hur viktigt det är med till exempel folkhögskola och annat där man kan få ta till sig utbildning på ett annat sätt, på liksom med tid och så, mer individuell hjälp och så. Och det är så egentligen
vanliga skolan borde vara. Liksom om man ska prata om en skola för alla. Jo. Jag tänkte, hur ser det ut alltså? För jag har inte gått i skolan. Jag har problem med, alltså jag har inte gått i skolan sedan 2009. Alltså på, men för att jag vet att alltså barnen de bränner ut sig och de problem som jag hade lär väl fortfarande finnas kvar. Och vet du det? Sen är de barn som bor hos föräldrar som, ska vi inte peka ut enskilda individer här, men som det är, det är inte så viktigt med utbildning, man kan suga av kommunen. De som har de problemen och så, att de har ju inte, de har ju inte, för när man är ett barn, man har ju inte de här, jag menar, många vuxna har inte heller det, men man har ju inte, man har väldigt begränsat perspektiv även om man är smartare än hela sin omgivning. Så, och det är det här, man kan som inte, man blir som inlåst i den situation som man kommer ifrån, och då blir det, kan det bli svårt att ta, och om då utbildningen inte bemöter det och tar hand om det, vilket den ju inte gör, då blir det väldigt svårt att ta sig fram. Så att ja, jag har den typen av problematik. Och jag undrar hur fungerar det nu? Nej, men man kan väl säga att skolan är ju en avspegling av övriga samhället. Så man tänker att samhället har blivit mer och mer liksom polariserat, så har ju skolan också blivit det. Alltså barnen som är i skolan, de är ju produkter av det. Ja. Det är svårt att liksom skapa den där ron för alla elever, och det är fler och fler som behöver liksom komma till specialklass, men det finns inte plats helt enkelt, för att det är svårt att tillägna sig utbildningen ordentligt i det klimatet som är. Och det är också, alltså pojkars studieresultat har ju börjat minska mer och mer också. Och det beror ju till stor del på att det är en kultur och alltså en norm att pojkar ska inte plugga och det ska vara si och så. Det är inte coolt liksom för pojkar att plugga, Jag och vet då en förälder som på ett möte där jag var, och hon sa det, hennes pojk hade, ja, han hade blivit mobbad, så hon sa att han behövde inte gå gymnasiet för att det finns jobb. Och hon förstår inte vad hon gör, men alltså är det som är problemet? Alltså, eller hur? Är det någonting Ja, annat alltså också? förut har ju alltid pojkar, även om de har gjort så, har de ju klarat sig och fått bra jobb och bra lön. Men nu ser det inte ut så. Nu är det ju, blir man utslagen, alltså att man inte klarar skolan, så följer det ju en massa problem med det. Man får inte bra jobb och man får psykisk ohälsa och man hamnar i missbruk och självmord och sådana saker. Alltså nu pratar jag generellt i statistiken, så hur det ser ut, att det ökar. Och förut gick det liksom för killar att ja, men stöka i skolan och sen gick det bra ändå och fick bra jobb och bra lön. Men nu måste man gå gymnasiet för att liksom ens ha en chans att få ett bra jobb. Och flickorna stressar ihjäl sig i skolan. Ja, nej, det är tufft faktiskt. Hur skulle det bli om man, om jag tänkte att jag gjorde ett argument en gång på folkhögskolan om att göra gymnasiet, alltså just för det att jag har ganska stort problem med hur vissa föräldrar tänker,
att göra att pliktiga gymnasiet. Och sen när jag hörde talas om att, ja, att ha alltså medborgarlön, så tänkte jag att man skulle kunna på något sätt man skulle kunna kombinera, alltså ha, alltså man får, jag vet inte hur hög den lönen skulle vara, men att man får en kombination av det. Det skulle innebära att man kunde avskaffa CSN och stora delar av Försäkringskassan och SOS också i och för sig. Men vet du det, om man kunde ha så, det kanske skulle, och sen vet jag inte hur, alltså för då skulle man kunna kanske ta lite längre tid på sig, men sen vet jag, så det handlar om, så att, och då kanske man också skulle kunna syssla med andra saker vid sidan av som alltså gav någon form av stimulans. För det jag vet, att när jag gick ju i särskolan, så jag var ju avskuren från allting, men jag vet att de gånger jag har varit med som volontär i Pride och så, eller när jag har varit aktiv i olika sammanhang utanför skolan, så har det har ju gett väldigt mycket mening. Och jag tänker att om man som ung, ja, har någonstans att vara där man känner att man har mening, då kanske, och att det finns, ja, progressiv, att man försöker göra progressiv utveckling, då kanske det kanske, jag vet inte, men det kanske hjälper i studierna. Nej, men det tror jag absolut att det gör. Det tror jag. Det som liksom ger näring åt själen, att man liksom kan orka med och inte att plocka bort liksom den här prestationsdelen från det hela. Jo. Det är nog klokt, tror jag. Ja, men det låter ju som att hela samhället måste förändras. Ja, vi måste bli kommunister. Men ja, men för att egentligen skulle jag, för min syster är bara 17, men annars hade jag kanske kunnat, det skulle vara bra att ha med hon i det här sammanhanget också. Så som att, och skulle, kunde man ha kameror på oss, alla som ser det här på YouTube, så man, de måste vara släkt. Nej, men absolut. Du är den andra som jag pratar med på 2 dagar som pratar om det här med medborgarlön. Och jag tror att det är en bra grej. Jo. Det var någonting vi hade, jag vet inte. Jo, vi hade väl någonting i Sverige under depressionen, och det var att staten ordnade med, alltså, folk fick, för bland annat många kvinnor som finns, jag såg på Wikipedia, eller jag minns inte om det var i Sverige, men det var att människor som var ute i, alltså de fick en ekonomisk ersättning för att jobba i fabrik eller något sånt där. Och man gjorde någon sånt där satsning, och jag menar, nu behöver vi kanske inte lika många handarbetare i fabriker, men om man, som sagt, på motsvarande sätt, att det, man skulle ju kunna ha, man utbildar sig halvtid och så jobbar man på museet resten av tiden, eller gör någonting, alltså jag tänker. Och nu vet inte, jag är ingen expert på ekonomi, men Richard D. Wolff är en marxistisk ekonomiprofessor, så jag hänvisar till honom utan att ha någon aning om vad jag riktigt pratar om. Vad ska man, är det någonting mer som är, alltså, för jag har ju väldigt stor koll på vad som försiggår på internet och hur, alltså, vad som händer med människor som inte har så hög utbildning, och svaret är att de luras av fascister. Men är det något, alltså, som angående sådana saker som
ett stort problem är att folk som bara repeterar det de hör runt omkring sig. Och jag tänker att... jag vet inte om folk slutar göra det, desto högre utbildning de får. Eller, vissa av dem kanske gör det, Jo, lite så är det nog. men jag vet att det är enklare att få någon att alltså, som har lite högre utbildning att ta emot information, alltså ta emot en upplysning. Och ja, det är bättre för dem och det är bättre för alla andra också, tänker jag. Ja, men precis. Nej, men jag tror ju att en stor nyckel är ju att inte ha det här fria skolvalet. Nu har de ju stoppat det i Göteborgs kommun faktiskt. Så vi får se hur det går där. Därför att då blir det ju mindre pengar till de kommunala skolorna helt enkelt och högre konkurrens. Och de mest socialt utsatta går i den kommunala skolan och de som har det lite bättre ställt går i friskolorna och då blir det väldigt snett, liksom. Så jag tror att det skulle gynna både skolan och samhället om det inte var massa konkurrens bland skolor. Så. Nej, men vi får se hur det går där i Göteborg. Jo, Så. det kanske går att... Kanske kommer ut lite information på det snart. Ja, nej men visst, precis som du säger så jobbar vi ju mycket i skolan med att barn och elever ska försöka tänka själva. Bara, varför säger jag så här? Varför tror jag så här? Var kommer det ifrån? Och liksom att då, man försöker få dem att tänka till. Det är väl det man får göra. Ja, för att undrar om man kunde ha någon form av, alltså via internet, att man hade någon form av ja men kampanj om vet du det, där man för att lyfta upp det här, för att och en poäng du kan göra om någon lutar sig lite mer mot till exempel, ja men Alex Jones och så. Det är att det här problemet finns både på vänster och höger, mest på höger sida, men det finns på båda sidor. Högern existerar, för kan existera genom att det här problemet finns. Men för annars så, om vi vet vad högern står för, så skulle fallas, den existerar på att den kan lura, på att folk som styr högern kan lura folk. Men jag får kanske förstår du hur jag menar? För annars, de som är intresserade av det kan kolla upp Noam Chomsky. Han berättar om vad USAs och andra regeringar har hållit på med genom åren. Och enda orsaken till att folk röstar på dig är för att du lurar dem om det. Så att, men och det är just det här som vi måste lösa. Och då undrar jag att, och det är det som man skulle ha någon form av projekt för att bygga upp det kritiska tänkandet hos folk. Jo, men det försöker vi jobba mer med, mycket med. Men det kan ju säkert man jobba ännu mer med, så att säga. Så är det ju. Jag tycker att en bra sak det är om man gräver där man står. Som du till exempel. Du har en YouTube-kanal där du för ut ett budskap. Eller att man pratar med dem man har nära. Sådär. Och påverkar dem. Och det är alltid något man kan göra. I videon jag gjorde igår så sa jag sa till han som jag svarade på att han undrar vart ungdomen skulle gå. Jag sa vi ska assimilera dem allihopa. Han tänkte att de skulle gå till höger, som bara nej. Så att vi ska
Jag tror jag förklarade att det skulle vara att skjuta sig i foten lite grann, för att det är högern som ställt till med problemet. Och vi har aldrig någonsin haft en. För han pratade om att vi har en vänsterpandemi. Och då säger han ja, men att vänsterpandemin måste dö ut. Och då räknar han upp att de mest korrupta politikerna i Sverige var, vet du det, av dem. Alltså Margot Wallström, Ann Linde, Carl Bildt och Alice Bah Kuhnke. Och det är som att, ja men lilla vän, ingen av de här spelar på samma fält. Det är liksom, och eventuellt att Alice Bah Kuhnke, jag vet inte så mycket om hon, men eventuellt att hon står lite längre till vänster än de andra. Men annars pratar vi inte om vänster. Det är som att vi har aldrig haft en sån regering. Vi har haft regering som har haft, ja men, solidarisk policy, men vi hade haft en, alltså vi har inte haft någon som kan en regeringschef som kan jämföras med Bernie Sanders eller AOC. Och det finns en orsak till att de sällan har makten, för de blir överkörda av de andra. Ja, men Så att, precis. Det ligger ju som lite grann i sakens natur. ja. Att det är svårt att komma till översta toppen om man inte kör över folk. Ja. Det är ju så. Det är enklare att vinna om man är ohederlig, för att folk går på det. Ja, Så att, precis. fast, ja. Man måste alltså ha en god diktator. Ja. Fungerar det? Ja, om vi Det installerar en har jag alltid robot. funderat på. Om vi har en japansk robot som får styra. Så. Vad heter hon? Sofie? Eller vänta, hon är gjord i Kina, hon får inte styra. Men så. Ja, det skulle kanske vara bättre. Ja, nej, men det var ett trevligt samtal. Tack så mycket, Ja. Stefan. För är det okej om jag publicerar det här? Det kan du göra. Ja. Men det var bra. Oh, jo, om det är någon, om du vet några fler som har vettiga saker att om migrationsfrågan eller ja, skolfrågan eller andra sociala frågor, och som vill samtala om dem, så jag har ju ingen expertis i särskilt mycket, men jag utlåter gärna min plattform, men på 12 prenumeranter. Och det kan du ju också försöka påverka. Men Ja. så att Ja, men absolut. Jag ska kolla om det finns. Jag känner ju rätt mycket ja. bra folk. Så. Så att, ja men vi får göra så. Jag är lite dålig på att avsluta konversationen, Ja, men men då gör jag det. ja. Ha en bra dag. Ja, du med. Vi hörs. Ja, Hej. hej då. Ja, så. Jag ska. Så, och så. Så klickar vi ner den. Och ja, så det var intressant. Jag undrar hur lång tid tog det? En 20 minuter. Vi kan klicka bort. Jag skulle klicka bort den här före innan jag tar bort. Ja! Så, jag kan ta upp mig själv. Vänta, jag ska inte ta bort bilden. Jag ska ta upp mig själv och peta mig i näsan. Och där och där. Hej! Så. Det här är min första konversation med någon på den här kanalen, och jag hoppas att sådär.
kan hoppa runt lite grann. Så det var ett bra samtal. Det där var en släkting till mig som är lärare, och jag mutade henne för mina gymnasiebetyg. Jag gick på folkhögskola och så där hon jobbade. Så och ja, jag tänkte att i och med att hon är lärare så tänkte jag att det skulle vara bra att prata om de här frågorna med hon. Och ja, jag tänkte också att den här det den information som hon har presenterat och det hon har sagt går ju att använda som grund för, eller det vi har sagt här kanske går att använda som grund för vidare samtal och så och på Sveriges Radio finns den här rapporteringen om startkommissionen om när de pratar om premierna och så så det kan ni ju kolla upp. Jag kan försöka komma ihåg att lägga länkarna i beskrivningen nedan. Prenumerera på min kanal om ni vill, tryck på klockan om ni vill. Så ni kan också donera lite pengar till mig om ni vill, men det är inget krav och jag vill inte ha pengar av någon som behöver dem bättre själv. Så att ja, men ni får ha det bra tills vidare och förhoppningsvis kommer jag upp med någonting intressant inom kort. Hej då!